halvan är liten och mager min till. Lycklig jag är dock för havet steg. Mitt hemland det är som möter mig här och har liten plats i mig kär. När skogarna här hemma sjunga så känner vi dess melodi. Den lärde vi en gång som unga. Den sången glömmer aldrig vi. Den gamla granens grenar gunga. Vinden ifrån hed och mo. När skogarna här hemma sjunga då har min längtan funnit ro. Ja, det här är bilder ifrån Tålsbo. Alltså vägen ifrån Gärsebo och ner mot Tålsbo. För det är gamla vägen som nu inte egentligen används annat för skogsbruk och sådant. Vi har sjön Sveten framför oss nu. Och de här bilderna det är från 1951. Och det är bland de första färgfilmerna som jag vet kom igång. Så det var intressant att få det med. Och det har klarat sig under dessa år ganska bra. Det här är upptakten till en Söderbräcke hantverksfilm. Som vi tog då 51 och 52. Och sedan när vi har slutat med de här bilderna då kommer vi in på själva upprinnelsen till själva storfilmen så att säga. Vi har bilderna ut över Sveten och vi har nog andra bilder längre bak där. Ja, just nu. Här är upprinnelsen till själva filmen. Och den som är med i filmen som är röda tråden igenom det är Alvar Larsson och Berit Eriksson. Alvar kommer ifrån lumpen nu och har gjort muck alltså. Och det här har vi då Söderbäcke station och gubbarna som sköter om den. Så kommer tåget in och det är ett tufft, tufft tåg. Efter gamla tider. Och då är Alvar med där. Och flera naturligtvis med honom. Det är ju omöjligt att se vem som är med alla. Men Emil Andersson ifrån byn som hade klädesaffär. Och här kommer Alvar Larsson. Och det har vi muck på väskan där. Och sen har vi nu inne i en Samuelssons kondis. Och här har vi Berit Eriksson. Och Alvar Larsson då. Och så har vi flickan Wikman, jag kommer inte ihåg vad Birgitta tror hon hette. Det är ju 40 år sedan så det är inte gott att komma ihåg allt detta. Men i alla fall, och här har vi fru Samuelsson. Som serverar kaffe. Här sitter ungdomarna nu och resonerar om vad ska vi göra. Det var en lördagskväll. Vad ska vi göra på söndag? Ja, de kom överens om att de skulle ut och åka skidor. Och det gjorde de. Så att, och här har vi. Ja, jag kommer inte ihåg vad hon hette. De resonerar om och sen till sist var det fastlåget då med skidutflykten. Och nu är vi där ute. Det var ju strax efter påsk det här, så det var ganska mycket töväder och elände. Så det hade finns några vidare glid. Men det gick i alla fall.
det kommer Berit igen, ja. Sen har vi flugkarrställningar som ser ut, men det är inte det, utan det är en vanlig gångstig som snön har börjat smälta av. Alltid händer någonting när det visar det då. Här har vi Alvar igen. Vi får göra bekantskap med honom hela vägen igenom sen. Det här är Anders Edmund Andersson. Nu är det någonting i det här, i görningen här som händer. Och det är det att när en kör helt klunga så det, så alltid händer någonting. Och det gjorde det verkligen. Sen skulle naturligtvis ha lite dricka och sånt här i sig, som hittar på lite gammalt hö som de tända på. Så det rökte ordentligt. Men det var naturligtvis inte så som kunde vara still så länge, utan det var alltid annat att tänka på då. Var det snart iväg igen. Nu är det dags för nästa omgång. Det är ju svartvita bilder här, så det kan aldrig bli någon fråga om någon färgskiftning och sånt där. Här händer någonting. Alltså hon gör en vurpa. De andra de åker ifrån henne. Och till sist så upptäckte hon att skidan har gått sönder. Det vinsliga är det väl. Och hon försöker att skriva laga det själv, men det vart ingenting för henne. Och så kommer Alvar då. Fixera det där. Och det här är ju upprinnelsen till det hela. Jag vet inte vad som hände, men fattar vi stycke för varandra just i den omgången. De kommer att hålla ihop ett tag framöver nu. Hon förklarar för att de åkte ifrån henne. Och ja, det ena gav det andra förstås. Och på den tiden som var de artiga, de tackade och de dona. Det liksom inte är så användbart i år. Här är det i ja, det är det samma. Jo. När vi kommer fram i skogen där, då får vi se att det är olika saker som de undersöker. Och det är någonting här som händer som inte är vanligt varje år. Och det är en tam eller tjäder, eller man ska säga att han är. Halvtokig på något vis i alla fall. Han spelar. Och det var bara det stod och lyssnade på det. Men så fick han höra att det surrade i kameran jag hade. Och då kommer han till det så småningom. Och jag fick med ordentligt nyp på benen. Ja. Så sen jag kom hem, då var byxan trasig och ett rejält blåmärke. Näbben var hård han. Ja. De tittar naturligtvis lite mera på den där unika saken. Och som sagt, det är inte alla gånger man får se en sån där. Så det är synd att man inte har ljudet på den så man kan höra hur den klapprar på med näbben. Ja. Vi tar tillbaka.
inne på väg upp för stegen nu. Och det är åtskilliga trappsteg uppför. Jag har hört sägas hur många det är, men jag kommer inte ihåg nu. Här är han uppe på själva kyrkan på väg ut där skorstenen är belägen. Och det är ganska höga höjder han går på. Man har bara ett rör som man stör foten emot. Och sen ska han upp på skorstenen. Så inte får nu vara väldigt huvudsvaga inte. Här är då bilder ifrån tornet han såg utöver Norsbron då. Det ser ut att det är öppet vatten, men det är det inte, utan det är is. Ny is. Det här är vårt nord. Här står han på taket och sotar. Det är lite vingligt för en vanlig människa. Och här blir jag över åt norrut mot Smedjebackshållet. Ösänge och fram den vägen. Och sen så småningom så kommer den gamla prästgården fram. Numera Söderbäckegården. Ja, där har vi den. Och så kommer det en liten gård fram här, Jungfrugården. Den är nedbränd nu och borta. Och ett litet hyreshus så att säga. Och sen nuvarande prästgården. Nu är vi inne i nedre ända på kyrkan så att säga. Han tar fram sot som han har dragit ner uppifrån. Och på den tiden så eldar nu med ved. Och i och med det så blir det mycket aska. Det syns ju att det varit några hinkar. Nu har jag flyttats upp till norr, till Otto Lind. Han håller på att göra stegar, så det är stegpinnar som han kröker. Och så ska det svetsas förstås. Det, man tycker att man hör fräsningarna, men det är inga ljud med på den. I funktion. Och här har vi Maja Lind. Så är jag, så är det klart. Ja, nu har vi kommit till gamla Konsum i Söderbäcke. Det är byggmästare Konrad Norberg som håller på att lägga plattor där. Han skulle hit med en kyldisk eller vad det var. Och då skulle det vara plattor under och då skulle han lägga dit det där. Ja, det gick inte så fort att lägga, men det var kanske riktigt istället då. Och här har vi Nilssons fru. Och vad hon hette? Ja, Sally, ja. Sandy. Och nu är vi inne i verkstaden hos Nilsson. Och nu får Börje ta över. Jaha, det här är Nilssons plåtslageri i Nord som Allan började med 1934. Och det är Alvars arbetsplats. Och det håller Allan på med att valsa ihop tappstycken till omvikningskupor. Det är en detalj som sitter mellan hängrarna och stuprören.
Materialet är gallplåt och på den tiden fanns bara galva svartplåt och så koppar. Och Börje, han håller på att tillverka gavelist. Det är plåt som täcker mellan vindskivan och takpannan. Och det har vi resten på de där omvikningsgrupperna. Där har vi Alvar, han håller på med stuprörsvinklar. På den tiden fanns inte fabriker som gjorde sådana grejer, utan man gjorde för hand. Och det förekommer än idag att man på äldre hus får göra sådana där vinklar. Och en annan sak som vi också tillverkade, det var fönsterbleck och lister som vi gjorde till trähusfabriken i Vard. Det som jag tycker är ganska unikt är att i mitten på 30-talet då fick vi plåt med båt på Strömsholms kanal. Den drar till vid kajen vid Raskens. Om jag inte minns, jag har nu kommit för långt. Ja, nu är innan vi sadelmakar mästare Gunnar Danielsson. Han håller på med en möbel där. Han håller på att spika ihop. Vi träffar honom senare. Han håller på med lite grejer som ska vara åt hästarna. Men han håller på med det här också. Däremellan. Så det är inte bara en sak som en hantverkare ska kunna utföra. Nu är Alvar Larsson på väg upp och ska träffa Berit och hennes familj. Det är första gången som vi presenterar för den. Och det är Ingemar Eriksson och så frun då. Nu har jag. Nu är ungdomarna på väg ut på första cykelturen som de ska göra och hamna uppe hos Algot Karlsson i Korsheden. Han är snickare. Och han håller på och gör sådana saker som ska bli till strykbräden. Jag vet inte om sådana saker används nu, men det gjorde de då på den tiden. Och det gick på transport till Stockholm. Här är bandsågen igång. Och det är gamla trotjänar till maskiner. De där funkar än idag. Och nu håller han på med fräsen. Det är sådana saker som man får lov se sig för och titta på vad man gör. Annars kan det hända saker. Det här var Algot Karlsson Korsheden där. Och så här ser strykbräderna ut då. Saxi Hammarsågen. Det är gamla hus som är rivna för länge sedan. Och likaså det här hör sågen till. Och såg hus och sådär. Och Saxihammar såg, det byggdes 1872 och res 1956. Och det här är skolan, storskolan där och småskolan som kommer fram där. Sen är det vägen utåt Vibbebo, nu är vi där och vi har mejeriet till höger där. Och sen tar vi av till höger här och åker över Ingesarvet och hamnar nere Larsbo.
Och det är ett unikt ställe för det har mycket historiska grejer där. Tersmyr bland annat har ju härjat vilt där. De här husen, de är de gamla smidesmästarbostäderna. De uppfördes 1785 och det är tre stycken, men det sista uppfördes 1796. Det är också samtida byggnader. Den här är en utav senare datum. Det här är herrgården, alltså den sista herrgården. Och den uppfördes 1854 och revs 1957. Och här är Alida Jansson och Ivar Jansson. Och så är det några tanter som har lite ospråkar. Här har vi Arvid Karlsson på vägen upp emot Stygsmejan. Stygsmejan kallas de här husen för att nedanför var själva smedjan, den finns kvar än. Här har vi Karl Löblad och Gärda. Och kommer vi dit till nybyggnader, där har vi alltså Spovakter Lind med dottern Aina. Och det här är gamla kårhuset. Det uppfördes 1850 och revs 1955. Och det här smedjan, det är också från gamla tiderna, 1700-tal. Och så har vi skolan då. Den är osäkert vilket år den byggdes, så det vet vi inte riktigt säkert. Nu är vi uppe i fallet med Emil Eriksson. Emil Persson heter han. Och dottern Ingegärd. Ingeborg. Det är också gamla husen uppe i fallet där. Det är rivet för länge sedan. Och då blev det uppfört istället. Och det finns ju kvar, men det gamla, det är rivet. Här har vi Emil Persson och Walter Andersson och sen har vi Anders Morell. Här har vi Blinda Axel, kommer från Norberg med sin kärra utav och sålde karameller och såna här saker. Det är Emil Persson igen. Ingeborg och katten. Ja, färden går vidare upp emot Stora Molen. Här är en tall som är åtminstone 100 år, kanske mera. Som är på vägen ner mot Nya Larsbo. Och det är vi på väg nu. Det är Larsbosjön. Här har vi Anton Karlsson från Smidibacken och Arthur Karlsson. Han var arrendator på stället just då på 51. Och här har vi en Packard, nummer 50 årsmodell. Den är inte så vanlig. Och det här är Nya Larsbogården. Här är Arthur Karlsson igen.
Och så kommer Packard småning krypandes. Här har vi Elsa Jansson och Arthur. Och så är Birgitta med också. Och här har vi Emmy Karlsson där. Sköter om sina blommor i fönstret. Och det är Birgitta. Och Gunnel tittar ut över sjön i kyrkan. I vägen upp mot Stora Landsvägen som vi kallar det. Till höger det är det planterad granskog nu. Här på åken här nu, det är det som det var ute. Det är lite ödeställen som växer igen mer och mer. Här var det plöjt då, men nu är det skog här också. Och ladorna, de är rivna. Nu är vi uppe i Stora Moren. Det kallas för nybygget på den tiden, det är gammalt det nu också. Sen har vi skolan till höger, till vänster där. Där har vi skolan. Och sen fortsätter vi därifrån upp till Lilla Moren. Och den där stora linden som fanns, det finns delvis kvar nu också. Men det var ju fridlyst för den var så stor och mäktig. Och då är det en tavla där som säger ifrån att man får inte gå på den där med yxa och såg inte. Det är alltså fridlyst. Men det är klart, om man åker cykla så då fordras lite mat in innanför västen. Nu är vi uppe i Resmoren. Och vi ser syskonen Hedlund. Och sen har vi Olga Jansson. Och så kommer Hjalmar. Nu har vi gjort den där resan och är på väg ner mot Söderberget tillbaka igen. Så att det är den första runda. Och nu signalerar de att åka ner till där Berit bor. Och så går ner till mamma och pappa. Nu har vi kommit upp till kyrkbyn. Och där har vi gått in till frisörmästare Arne och Alborg. Och Alvar, han är in och försöker att snygga till sig. På den tiden då utfördes också i stor utsträckning rakning på raksalongerna. Det kanske inte är fullt så vanligt i dagens läge. Men här sitter de alltså och tvålar in honom riktigt ordentligt. Alborg hade sin frisersalong där det monark har sin verkstad. Och det backen kallar vi ju för Björkströms backe där. Och här så rakas man med kniv. Och då gäller det att vara lätt på handen och vara skicklig. Om man inte lämnar några ärr kvar i huden. Och när det är klart, då blir det en skön dusch och lite grann massage när det torkas in. Ja, så fläktas det av. Och sen så känner man sig ny och fräsch att fortsätta vidare efter en avtorkning. Och han betalar, och det kostade 35 öre på den tiden. Det var annat värde på pengarna på den tiden än det är idag. Och där växlas sedeln och Alvar får slantar tillbaka och går glad i hågen, nyrakad utifrån frisersalongen och fortsätter upp för backen. Där står han med sin cykel och vandrar vidare. Då har han fått punktering. Och då var det ju nära. Och här har vi fru Jansson, Anna Jansson, maka till polisman Paul Jansson. Men Alvar, han fortsätter in till monark. Och det är Börje Andersson som har sin rörelse där. Och han försöker nu fixa däcket åt Alvar så att han kan cykla vidare. Och det går snabbt och fint.
Ni vet själv vilket krångel det är när man ska byta ett däck. Men här är det en van yrkesman som grejar det där. Och snart så är lappen påsatt. Och däckslangen läggs in. Och däcket pumpas upp. Och så är det bara att rulla vidare med cykeln. Priset på det vet vi inte. Men det sägs att det skulle kosta 75 öre. Det räknas inte så många kronor varje sak som man beställde på den tiden. Och här vandrar Alvar vidare. Och här har vi Börje igen. Han tackar och sen betalas den där 75-öringen. Det här det är i norr och det är Högs affär kallades det. Och han som har det, han kallade, heter Gustafsson. Och in i Gustafssons affär kommer en gammal Söderbergebo och det är Karl Elving. Och han passar på här att handla i Taberit. Och han tittar på varorna här och han plockar i den ena saken efter den andra. Och nu ska ni titta på någonting som är väldigt intressant här om en liten stund som kommer. Att när han har fått alla de där varorna, så då brukar man ju få betala för dem. Och då kommer det upp i kassan där. Här är Signe Nyström också. Och med hjälm tror jag det var som stod där också. Och här är Johannes Norstedt i norr. Träffpunkten i byarna var ofta affären. Nu har Elving fått riktigt istoppat i sin kasse där. Och cyklar väl hem till sitt Saxenlund tror jag det heter där uppe. Här kommer det nu upp, det som jag påpekade nyss. Och det var det att alltihopa det där som Elving handlade, det kostade 3 kronor och 44 öre. Det var ett annat penningvärde på den tiden. Och här vandrar Kalle Elving ut ur affären för att fara hem. Här har vi backen i norr, Tjäderbacken som vi kallas. Och det är ju en av de finaste utsiktspunkterna i Söderberget. Ut över sjön Barken med Vanberget i bakgrund och kyrkan där ute på uten. Och här ser vi Allan Hansson. Här har slaktar Hansson haft sitt slakteri under många, många år. Och vi fortsätter upp. Var är det? Här. Här, där var Allan Hansson och här var hans far Arvid Hansson. Och det är där uppe på berget där de alltså hade sin bondgård i lägen. Där vi fortsätter vidare över skogen, den gamla ringlande vägen emot Hemsyttan. Och där har vi 3 stycken bergsmansgårdar. Och nere alldeles efter vägen, där har vi den där vackra dammen. Den dammen som är till för den gamla hyttan som har varit där nere. Och det är en av Sveriges äldsta hyttruiner. Den här stammar och dateras någon gång ifrån 1300-talet. Den vårdas än idag av Söderberke hembygdsförening. Här ser vi flera byer ifrån Hemsyttan. Och här har man satt tak över den här gamla hyttruinen. Och det är August Larsson som bor i Hemsyttan. Som är med och visar. Ja, vi har förflyttat oss över skogen snett emot vad och vi har kommit till Sörbo. Och här är Alvar och Berit ute på cykelvägen och kommer nu fram på den stora vägen ner mot Fagersta. Och där träffar de Holger Westerfors. Och sen fortsätter vi ut emot Kalvnäset. Och där går ju järnvägen över sjön Barken där i Näset.
Det odlas potatis där ute. Det är fina sandjordar. Det har det gjorts under många, många år. Här följer vi nu järnvägen där nere. Och den svänger av nere mot Vad. Och här har vi hamnat i Vad. Och där möter vi motorcyklar. Och där möter vi cyklister. 50-talet var det ännu liv och lust nere i det samhället. För då, på den tiden var ju industrin kvar där. Vad ordet Vad egentligen har kommit ifrån. Men det är väl troligen att det har varit något övergångsställe. Över något vatten. Där vid bäcken eller någonting. Och det brukar man kalla Vad. Det är en förklaring. Och här rullar gamla fina bilmärken förbi. Och här cyklar de upp emot viadukten. Ja, man skakar av kappan när den har legat i dammet. På den tiden, 50-talet, cyklade ungdomarna i väldigt stor utsträckning. Här har vi en av Vads viadukter. De där byggdes ungefär kring 1920. Båda två. De blev lite trånga för den trafik som har följt. Men det har lotsats väldigt mycket trafik över dem under årtiondena som har gått. Och här har vi trähusfabriken i Vad. Den byggdes i slutet av 20-talet. Och det har gått ut enormt med hus därifrån. Här har vi hyvleriet som är ett senare datum. Och här har vi sågen och brädgården och sortering. Och här har vi en del av brädgården. Och här har vi torkhusen där nere i Vad, på industriområdet. Och så ser vi återigen alltså trähusfabriken. Det här är nere i Gråkärret. Och där kommer Ivar Persson som bor där nere. Och Alvar fortsätter nerutför. Det var ett villa kvarter som tillkom på 30-talet. Och där de som jobbade vid trähusfabriken byggde sina villor. Det vi nu ser, det är just som den tätbebyggda delen i samhället Vad. I och omkring trähusfabriken och sågen. Men det är inte bara såg nere i Vad. Utan det finns också andra sysselsättningar. Och då byggs det bland annat mycket fina båtar där nere. Och här har vi fabrikör Hasselberg som håller på med någon detalj i sitt båtbyggeri. Och här fortsätter han att göra detaljer. De båtarna, de såldes och gick mycket ner till Mälaren, till Stockholm bland annat. Det var stora fina båtar som byggdes där nere. Och här har vi Stig Nygren. Och här har vi ett exempel på den där båten. Där stod också Hasselbergs son Rune som var med och jobbade i det här båtbyggeriet. Det berättas att den här båten var så stor som de fick inte ut den genom dörrarna. Så de måste riva bort en del av väggen för att få ut den när den var färdigbyggd. Det gällde att slipa och göra fint. Och här har vi Emil Andersson som vi såg. Och barnvakt Danielsson. Och här fortsätter nu Alvar och Berit att vandra. Ja, och nu tar Alvar med sig sin fästmö hem och presenterar dem för sina föräldrar. Anna och Karl Larsson. Och de bor i Söräng. Och här så granskar de väl sin nya sonhustru nu här. Här fortsätter färden ut. Och här passerar de bensinstationen i Norja. Och här får vi se någonting. Och det är godtemplarna i Söderberke som firar en fest. Och går genom byn med fanor. Och musik. Och de har även inbjudit Smedjebacken
så de är med i det här festligheterna. Och de är på väg upp till Folkets park i Söderberg. Som vi ser så är det nog en strålande fin sommardag då det här går av stapeln. På templarna, där har vi Norell från Kolpebo. Och här har vi Folke Larsson. Och det här är vyer alltså från kyrkbyn ner emot Sjönbarken. Och här ser vi nu spelmännen och hotemplarnas tåg genom byn. Och nu håller de väl på och går upp det som vi kallar för Björkströms backar. Och det är väl en del ansikten vi kan skönja där som vi kanske kan känna igen. Vem som är talare där, det har vi inte lyckats lokalisera. Men här har vi i alla fall tydligen Smedjebackens folkdanslag. Det som vi nu ser, det är gatan upp emot Konsum i Västerby. Och dit Halvar kommit. Och nu stannar han här och hälsar på Bertil Bargård. Bertil Bargård, han säljer bilar. Och när man är ung så är det väl någonting som man är intresserad av. Så är det väl motorfordon. Och nu har Bertil en bil här. Den där modellen heter Fiat Balilla. Det var en italiensk bil. Och nu börjar väl Alvar på att bli lite spekulant på den där. Och Bertil, han försöker väl demonstrera och tala om vilken bra och fin bil det är. Men man ska väl ut och göra en provtur i den. Och det bär iväg vidare ut genom byn. Nu har de passerat ner vid Konsum och nu åker de in vid Bertil och så går de väl in och diskuterar den där affären. Och här kommer de ut igen. Det var snabbt gjort. Och nu är det tydligen så att Alvar har fattat tycke för den där bilen och tycker att den är bra. Och han kommer överens med Bertil. Får papperna på bilen och med ett handslag så konfirmerar de det här köpet och Alvar, han fortsätter vidare nu med bil därifrån och Bertil, han tittar efter dem. Nu har han hittat på sin Berit och är ute och bjuder henne på den första bussen. Och det fortsätter de ner till Valhalla bryggeri. Och här ser vi bryggarmästare Herbert Wikman. Nu är de här för att hämta lite dricka som de ska ha med sig ut på färden. Och Herbert, han plockar i dem här. Det var någonting väldigt trevligt i det med Valhalla bryggeri. Man åkte dit och handlade. Vid helgerna brukar man alltid åka ner där och förse sig. Och det var, när det försvann så var det någonting som man saknade i bygden. Här tackar han för affären. Och här går han med en ett av sina riksflaskor som de har gjort i sådana massor under många årtionden där nere vid Valhalla bryggeriet. Och där har vi Märta Wikman och så är det väl dottern Birgitta. Och här går färden vidare genom byn till Västerbyhytta. Det här kallades för kaserner. Det var ju så att den där hyttan gick ända till år 1938 och då bodde det folk i de där bostäderna där. Hyttan brann ju ner år 1938. Och nu har vi hamnat lite längre bort och det är nere i Huggnora. Det vi nyss såg, det var Huggnora skola. Sen är det några stycken jordbruk där. Och nu har vi kommit ända ner till Fallbyn. Och i Fallbyn, det är det Svenblads som säljer bensin. Och nu måste Alvar ha lite soppa i sin Fiat. Och nu har han fyllt på den. Nu ser vi en av gårdarna där nere. Det är bröderna Larssons gård som de har stannat utanför. Och nu trivs de nog riktigt när de sitter i en så fin bil. Här tittar vi på vägskyltarna och här bär det iväg upp emot Viksberg.
Och där uppifrån höjderna, det har man ju en strålande utsikt utav vikarna, utav barken där i södra delen. Och här har de stannat en bit på vägen upp emot Billsjön. Det var det en affär på den tiden. Det var Anderssons affär. Det var livsmedel och sånt som såldes där. Och utanför affären, det rinner ju än idag bäcken förbi. Så man gick över en bro för att komma in i den affären. Här vandrar de uppe i Billsjön. Och det här är bäcken. Stoppa nu, får vi ta det. Alla dessa växter som har växt över, runt fönster och dörrar och allt, det är tjusigt värre. Och här har vi Nordfälts. Barnbarn, vad det skulle kunna vara. Och här har vi Nordfält själv då med frun. Här kommer en lastbil med bogie, det var det faktiskt de första bilarna som kom igång. Som vi såg, så var det inte en sån här bil, så det var förundrad. Ja, nu är bilen nere i Söderberg igen. Men det är inte bara att åka och åka och åka, inte, utan det är lite malöra här och var. Det är ju besvärligt att inte luften stannar innanför fälgarna, alltså. Innanför ringet. Nu är det ju Wahlströms vulkverkstad. Och försöka få hjälp med det där. Men Eriksson, han står ju också. Han kommer ut nu. Han är och besöker Wahlström, han också. Och så kommer Wahlström ut då. Vi ska se vad det ska kunna vara för fel. Hon konstaterar ju att det var ju fel. Här drar Edwin åt sin mutter. Vi kan använda för den nya fälgkorsen hade fått hem också. Så hon provade. Det gick bra. Och då, han hittar nog fel. Och nu är det. Då ska jag göra dit igen. Det är fälgen. Och så har han pumpat i luften och sånt. Är det klart att köra igen? Men det här fortskrivet här allvar har blivit, och nu har de fattat beslut på att nu ska de gå till urmakaren. Inte för att köpa en klocka, utan att köpa ringar. Då förstår ni vad det, hur det är ställt. Så här har vi urmakaren Johan Andersson med frun Emmy så småningom, och vi får se. Hon håller på att mixa med sina klockor här nu. Verk. Den kan alla gå. Jag har fått en liten behandling. Ja, och här provar de. Emmy håller på att leta på ringar som ska passa. Det fanns faktiskt den storleken den behövde. Så där ska jag ut och prova ringarna alltså. Jaha, de är ute och åker igen då, men det är inte bara luft som kan krångla med den där bilen. Det är andra saker också. För nere i norr, det har vi Nyströms bilverkstad. Och det var nog något fel i motorn. Han hackar. Tyckte inte att han gick bra. Så Albert skulle undersöka vad det var för en fel. Och det var väl ingen märkvärdig match för honom.
och bryta spetsarna som bråkar bara. Så det var snart klart. Det var gott om hantverkare på den tiden i Söderbäcke. 17-18 stycken hann vi besöka. Och nu är vi inne vid Sandbergs smedja. Åke Lundin, han håller på att göra någonting, vad det är. Jag tror han håller på att svarva. Jag är inte så insatt i vad han håller på med, men det man tyckte jag var intressant att se, det här remdriften på maskinerna. Det förekommer inte numera. Och här har vi Sixten Sandberg. Jag ville att hans farsa, Gustav, skulle komma ut och visa hur det går till smidja, men han dröp iväg innan. Och då skulle Sixten försöka, han var inte så säker på att trampa han då istället. Jaha, Erik Bäcklund håller på med smärjande då. Och sen Åke Lundin i borrmaskin. Ja, det är intressant med den här rymddriften. Och sen var det någonting. Sixten håller på just stegar han. Och nu har han gjort en lång steg. Och så säger han, nu ska vi prova den där. Och resa upp han emot smedvägar där. Och tre gubbar sticker iväg upp för den. Jag tänkte att nu får jag tidernas fångbild. Men när det knyter ihop sig, då blir det mindre hög ner på backen. Men förbaskar med stegen höll. Så ja, en bild var det ju, men inte den som jag tänkte att nu kanske jag får någonting. Så han klarar sig. Ja, färden fortsätter. Det står inte still i den här byn heller. Nu åker vi förbi i Västerby. Och då på den där bilen, det var en så kallad pek. Så det var inga lampa i den. Ja, det var en lampa i den alltså. Då blev det vägen ner till prästgården. För vi vet ju att efter en förlovning så kommer någonting som kallas förlysning. Och nu är de på vägen ner till prästgården och ska försöka utverka en sån. Och där hittar vi på en ny bil. Det var en Saab som var alldeles ny för året. Det var en sevärdhet då. Så här har vi prästgården. Söderbäckegården numera. Och här har vi prosten Henrik Lindberg som tar emot mina på sin expedition. Och här står nog en nervös att förstås hur det ska bli. Första gången är första gången det. Men de fick ju undervisning hur det skulle skrivas och skrivkunniga var de båda två, så det var inga stora fel, märkvärdigheter. Och så ska det väl diarieföras. Så här såg hans skrivbord ut på den tiden med skomakarlampan i taket. Och en gammal skrivmaskin var det, jag tror det var en noiseless. Ja. En gratulation förstås. Och där har vi en skomakarlampan igen. Ja. Borden såg ut så där. Och här har vi en Anna Hansson tror hon hette, Andersson. Ja, det kan vara Anna Persson kanske hon heter. Nåja. Men vi hade en bilverkstad till i Söderbäcke. Och det stod inte på innan han fick lova ner och leta på honom också. Det var Reinhold Persson. Men nu är vi vid Mossberg. Och då kanske att sonen nu... Och här sitter
Mossberg vid Hammarmaskin, en gammal klinod, och hamrar en botten till en varmvattenberedare. Och här sitter han och håller på och hamrar en kaffepanna som ska bli en, eller en petter. Det går åt många hammarslag för att göra en sån. Och det mesta går ej att hamra i maskin, utan det mesta måste hamras för hand. Här har vi Stig Persson som håller på och svetsar en rörslinga till en varmvattenberedare. Och där har vi Mossberg igen. Vi gjorde flera hundra varmvattenberedare per år i. Och här kommer de utifrån verkstaden. Först kommer Mossberg med hund, och sen kommer Stig Persson, och sen kommer Stig och Sven Nyman. Så det stod härliga till. Nu har vi konfirmation här. Och den här konfirmationen, det var 1951. Och det var ju mycket folk som strömmade dit. Ja. Nu kommer prästerna först och flickorna sen. I vanlig ordning förstås. Det var många utav alla, båda sorterna. Stora långa grabbar var på den tiden också. Och Alvar och Bed kommer in så småningom också. Och nu får de sin nattvard. Det är prosten Henrik Lindberg och kommunisten Hult. Här står de båda uppställda. Och så är det folk som går ut då ifrån kyrkan tillbaks igen. Kortrin Norelli från Kolpebo igen. Med Karin. Det är svårt att avgöra vilken det är, men man kan se någon av dem i alla fall. Det är roligt att se att det är så många som konfirmeras på den tiden också. Det är nog bra mycket mindre nu, kan jag tro. Det är konfirmanderna som står och pratar sinsemellan. Och här är en bild från Norsbron. Och en roddare ville att han skulle han fick väl åka. Ja, det var ett avsnitt. Men vi fortsätter. Nu är vi vid Samuelssons konditori. Sven Samuelsson alltså. Så har vi Holger Gustafsson här. Och de håller på med något
rödbakare i Jönslag. Och så har vi Maj-Lis Lundgren. Hon jobbade också en tid. Nu har vi kommit upp till ett annat bageri och det är Bergströms bageri. Det är Sven Bergström. Och här har vi frun Linnea. Och sen har vi Mats Broman som sockrar på bullarna så de ska bli smakliga. Och så in och värma på sig lite så de får lite mer färg på sig. Det var inte bara en plåt inte utan det var ju flera som fick plats där. Jaha. Och så har de ett jäsrum. Eller jäskammare av något slag. Så det är jag. Nu har de fått lite färg. Och Mats han pudrar på dem lite mera. Nu har vi gått till sin spets så att säga. Det är frågan om vigsel. Och det var högtidligt värre det förstås, som det alltid brukar vara. Ekumenister Hult som utför den akten. Ja, det gick inte så länge om det där inte. Ja. Ja, det här är en trehjuling som de hade i Harald Johanssons affär i Västerby. Som han körde ut varorna med. Och nu är vi nere hos Nyströms affär och slakteri i Söderbäcken. Nils Karlsson och Gustav Nyström bjuder ut sina varor och saker åt dem. Men han tyckte att någon morot skulle inte skada ta med. Så han skickade med några sådana också. Det var sonen, han heter Stig Sten Nyström. Vad är Stig? Sten heter han, nu är jag rätt. Och nu fortsätter jag förbi Ängsens i Söderbäcken. Nu har jag kommit ner hos Walter Andersson vid Dalasten. Och han håller på och gör en urna och tar ur den ur formen. Och materialet är ju stengods och gips. Så att det blir prydnadsurna som man har då inomhus. Ja, det blir så där. Sen är det lite efterputs på den där och sen så ska det på lite färg på den där.
som det var ingen tryckmålning på den tiden, utan det var att måla för hand. Ja. Och det gick ju, fast det inte gick så fort som med maskinella saker. Och då var det inte meningen att det skulle vara vatten i dem där, utan det blir ett 2 liters självglas som man sätter i, och där ska vattnet vara. Så det är ju den som finns än idag i kåkarna ute kring. Ja, färden går vidare. Vi är nu på väg emot Tolsbo, via Norberg. Det var vackert efter sjöstränderna. Den vägen är ju nedlagd så att säga nu som allmän farled, utan den finns kvar visserligen. Här har vi Hildur Wallin från Tolsbo. Och så har vi Arne Wallin. Han började i sin smidesverkstad ute i lilla Tolsbo. Han flyttade sedan ner till Söderbäcke, industriområde. Här håller han på att göra en vägsladd. Så han skär och svetsar. Ja, det går att göra grejer från gamla saker också. Så det här är från bark från någon lastbil kan jag tro som man håller på att bygga på nu. Ska göra en vägsladd utav. Och det var den lyftkranen han hade. Och hans första verkstad. Och här är utsikter över Tolsbo. Harry Anderssons där. Och så på den tiden fanns det snesar på åkrarna. Istället för, som nu är, tar den reda på direkt. Här har vi Hansesgården. Upp till Norrbergs. Nu är vi på väg ut emot ja, man kan säga Gärdsjöbo. Träffa på affären där, Salanders affär. Och så var det barnhemsbarn från Svetagård som vi mötte där. Här har vi Svetagård. Och mjölktransporterna fanns även här. Och Tolsbo kvarn. Den finns fortfarande kvar. Och här har vi Kolar Alfred Johansson. Det var lite utav det där också skulle vara här och var, men då tyckte Alfred, nej, nu vänder jag och går. Sen träffade jag på Ingeborg Eriksson. Han tittade också på Alfred. Och här har vi Ormnäset. Ja, det är ju så att det får lov att vara lite mat när man är ute och åker, fast man åker bil. Och sen har vi då Gärdsjöbo där. Och utöver byn då.
mot varningsbehållet räknat. Och mycket vatten fanns det där. Nu är vi nere i Malingsbo, ute vid bron där. Det var nämligen så att Alvar och B skulle dit och affischera för kärrmässan som vi i hantverksföreningen hade. Och det var mycket att titta på där. Det är en väldigt gammal byggd Malingsbo. Och vatten och fors fanns där också. Jag sa åt mig längst bort för att se om vi hittar på er i bilden. Och det gjorde de. Och man hittar dem fast det är lite... Nu kommer de fram. För deras klädsel och deras stenar, de var nästan lika. Färg. Här har vi en malingsbord. Den gamla bygdegården. Och det var en skola av något slag. Så har vi... Jag var fan. Och sen var det en plan där, så då satt mig igång och dansade lite här. Och nu var fischen över kärrmässan. Och som sagt var, det är en väldigt gammal bygd. Och här har vi ett sädesmagasin som är från 1850-talet. Faktiskt ett par år tidigare också. Så den kunde bygga på den tiden som stod emot. Jag träffade på en man från Lilla Tolpa, Nordström. Och han tyckte som så att ska du se en riktig klocka då ska du titta på den här, sån, en gammal silvarova. Det är hans hus. Här har vi macken i Söderbäcke. Och så har vi Kalle Mattsson där. Här är det potatisupptagning i norr. Här har vi en järnberg, Bengt Järnberg. Vem det är vet jag inte säkert, men vi ska ta reda på det. Här har vi kärrmässan, den symbolen vi har uppsatt i ett träd där. Och nu har vi kommit in i Folkets hus och de håller på att göra ordning för kärrmässan. Det här är folk som vi har träffat på tidigare. Här till exempel Märta Wikman. Och så kaffetanterna i köket. Och alla Nilsson. Ja, det här behöver man inte upprepa för mycket igen då. Stig Persson till exempel. Ja. Det är jämnt 40 år sedan det här var taget nu. För det här var 1952 det. Så de här unga grabbarna, de är åldersgivna karar nu. Och dansen, den går igång. We'll be right back.
Ja, här har vi förplägnaden som ska bli. Och här är vi inne i kaféet och det uppåt värre sig ut ibland. Det är ju Axel Eriksson ifrån byn här. Så Anders. Och det här var Rambergs ifrån Skinnskatteberg som spelade. Det såg vi på affischen också. Från läktaren som fanns då. Men det ljus som vi hade, det räckte inte. Det här är en bild som är mellan två skeenden, så att säga. Nu är vi inne vid Arne Levås snickarfabrik. Och han håller på och hylar upp någonting vad det är. Och det är lika det som förra snickaren vi såg. Man får lov att titta på grejerna som man håller på med. Det går inte att titta på vad som helst inte. För maskin är maskin. Här håller han på att putsa på en stol. Han håller på med sådana saker. Renoverar och donar. Han är i aktion än idag. Här har vi Arvid Eriksson som jobbar där. Han håller på med storyt. Fönster där. Ja, det ser ut att passa. Så det fick godkänt. Ja, nu är vi vid Gunnar Danielsson igen. Han höll på med en möbel grej då. Nu håller han på med en sele. Det är nog ett dragled åt en sele som han håller på att beslå. Ja, här har vi också ett mellanskikt. Så det kommer till någonting helt annat. Och det är 10-årsjubileet för hantverksföreningen Söderbäcken. Och det har vi uppe på hotellet i Smedjebacken. Så det var väl Norbergs hantverksförening. Och det var väl Ludvika Smedjebacken som var med. Så här träffar vi en hel massa kända ansikten. Så har vi Stig Stefansson. Det är Stefan Andersson. Heter han. Och så har vi han ifrån Söderbäcken med ifrån Valhalla. Och sen har vi Nilsson här. Börje. Och Mossberg från Söderbäcken. Här har vi Stig Stefansson. Mossberg hade visst någon till han också. Så han blev gratulerad. Av Jarlborg. Birger Strandberg från Norberg. Och det är mycket folk som man skulle kunna räkna upp här. Men man hinner inte för bilderna går så snabbt undan. Det var köparen i alla fall här. Det vet jag. Hans är smedhjälpare. Det är källarmästaren här. Och här är jag själv och Stig Persson. Kom upp för trappen där. Och sen var jag kvastdansen.
kom. Den är kostning för hur det går. Eller på piano. Det är på ganska igång igen. Ja, det gäller att hinna med. Här har jag alla Nilsson som kör iväg, det ser jag. Sen var det ifrån Vibbabo flickorna och här spelade på Vanberg så att vi har igen eller piano kanske var där också. Ja, det har vi dem igen. Här har vi Sixten Sandberg som avslutar det hela, Valborg. Så har vi en boktryckare från Ludvika.